Gud, för middag jag kvar i sängen. Jag kommer inte riktigt upp, jag är så trött. Det blev lite sent igår. Ja, 10:45. Det är sent för mig. Men i alla fall så, jag vet inte. Alltså, det är den 8 augusti. Klockan är snart 9:05. Ska vi ta mig och duscha och äta någonting. Och sen ska jag fixa lite i mig i lägenheten. Så, klockan vet jag inte vad den var. Är det någonting annat att ta med? 10:53, jag har suttit ett tag. Alltså jag har verkligen inte kommit igång. Jag kände liksom när jag skulle resa mig upp. När jag hade ätit färdigt frukosten så kände jag liksom att jag det skulle jag kunna prova. jag måste prova det. Shit, det är ändå måndag. Jag måste möblera lite. Jag ska inte möblera om. Jag ska fixa i hallen. Jag var inne på och jag måste fixa med hallen först. Innan jag tar sovrummet. Men sovrummet är ett... Ja, det skulle jag så ta där. Ja. Och jag behöver redan bli anförd. Men jag ska ta på mig strumpor. För jag måste ha skor på mig. Jag ska inom mitt förråd. Nu ska vi se. En vattenflaska här inne i alla fall. Eller i hallen. Och sen... kan vi ställa den andra här inne. Det är grått och mulet. Och solen kommer fram lite då och då. Mellan molnen. Så det är någon skön hemma då. Men jag har lite ångest. Jag är stressad. Oh, shit. Det har inte regnat än. Det har det faktiskt inte gjort. Alltså det är skönt att ha balkong. Men jag måste ha solglasögon här ute. För det är så konstigt ljus. Det är som att, alltså, när jag kommer ut på balkong / terrass och ut, alltså jag måste ha solglasögon. Det är som att jag kommer ut fast jag inte är ute. Ja, nej men det var samma sak igår. Det var så det regnade till och från hela dagen igår och mulet. Jag fick ha lamporna tända här för att fatta att det var ljust. Fatta liksom att det var inte kväll hela dagen. Det går en kvinna. Går en kvinna där. Kommer bussen där runt nu då? Alltså denna tvåhandsbuss här jämte till där jag bor. Där finns en, den heter området. Och sen finns där slingan. Men hon går inte till bussen. Hon går någon annanstans. Ska hon inom till skogen kanske då? Alltså det är lite intressant här. När man ser så människor och random stuff. Vad ska hon? Vad ska denna kvinna någonstans? Men det här är ju skogs... Ja, den skogsdungen där. Där är en väg där som bilarna kör. Och sen är här parkering. Och så, det är så jäkla dumt. För där kan man kan gå där inne. Alltså man kommer in i den här skogsområdet / större dunge. Men det finns inget eller vad heter det? Ingen övergångsställe heter det. Det finns, man får chansa helt enkelt för att komma över. Och ibland är den väldigt trafikerad och ibland nu så nu kommer ingen bil alls. Alltså så att och hon går på andra sidan faktiskt. Och hon har 3/4 byxor. Jag liksom bara, nu får du kolla efter. Vad är det heter nu igen? Fästingar. Det söker man något. Jag skulle ju inom här och hämta mina armar. Nu ska jag. Vad är det jag ska börja med nu? Här är hyfsat bra med ljus. Jag har ju tagit upp rullgardinen. Jätteskönt. Men vad är det jag vill börja med? Här är inte mycket grejer i vägen. Så det är piece of cake. Här är en... sån, vad heter det?
Nej, jag vill inte visa. Usch, fy. Ikea-påse fast i Pride, den lilla. Den är fullpackad med tvätt. Bara nerprägat. Om jag hade vikt det snyggt så hade det fått bättre plats liksom. Och sen är där en Pride-tyg väska vill jag säga. Men sån påse. Och sen finns det, gud. Jag har nyst. Det är rätt mycket pollen ute idag. Sen är det en sån påse som jag har mina kläder i. När jag ska iväg till mamma. Och så på golvet här. Så det är inte så jättemycket så. Så det är ju piece of cake och liksom flytta ish runt det. Och sen har jag en kartong med mina skrivböcker i. Med också lite grejer som jag inte använder. Och sen står den på en sån... vad heter det? Sorteringshinka av någon av, som tillhör lägenheten till avfallsgrejsmajsen till sophuset. Den ska också in i, för jag tycker de är för små. Jag förstår sammanhanget att det ska vara litet för man ska gå ner oftare, men jag kan inte det psykiskt. Och i och med att jag har kommit underfund med att jag vet ju om att här blir väldigt fort dammigt på grund av att här är väldigt varmt. Jag kan inte riktigt förklara det, men min teori är ju det att när det är varmt så blir det lättare för det att bli dammigt för att det blir mer elektriskt i luften. Det är min teori. Och sen liksom kroppen, man liksom, man fjällar. Nej, men man tappar hud, alltså man gör ju det. Man kanske inte ser som en orm eller som en spindel, alltså en hel kropp liksom. Det är inte alls på den nivån, men ni förstår vad jag menar liksom, att det dammet är ju från oss. Det är därför det bildas damm. Och i och med att det är så varmt här så... nu är klockan 11. Så... ja. Men i alla fall, jag ska ta min dammvippa. Jag vet var den är någonstans. Och damma av lite här. Sätta ljud i den. Fixa med mina galjor. Jag har så mycket galjor så ni anar inte detta. Så det är... Jag skäms. Jag är alltså... Jag har köpt galjor på galjor, så har jag inte velat ha de galjorna som jag har för att jag vill ha andra galjor, så har jag köpt nya, så har jag inte kastat och så, och jag har skänkt, alltså nej, när jag flyttade från Burlöv, Arlöv, alltså ni anar inte, en hel påse från Ullared, sån stor påse full med galjor, så det ska väck, och jag har jättemycket galjor i här i sovrummet i garderoben och i denna garderoben här i hallen och här på hattahyllan jämte till där man hänger. Ja, men liksom, och jag är så inne på att ta bort den där grejen till skohylla, för den är bara så jäkla irriterande. Om vi ska gå in och ställa in, kanske blir lite naket det där, men då får det faktiskt bli det. För jag använder ju inte den mer än att jag bara ställer en massa skit på den. Och tar bort. Eller så ska jag ha, ja men jag skulle kunna göra så. För jag vill inte ha hattahyllan där egentligen. Men då tar jag faktiskt bort det idag. Jag gör faktiskt det. Jag ska ändå inom sophuset. Mitt förråd. Nu måste jag köra igång. Så, det tog ju längre tid än jag hade tänkt mig, fast det var bara det här och det här och det här. Det är ju lite som vanligt. Och jag glömde ju ta fram middagen, så jag får göra det nu istället. Jag ska skriva min bok, vad jag har gjort för någonting idag, så jag kan gå tillbaka och kolla lite hur snabbt dammigt det blir här. För jag har ju, det blev lite mycket där. Vad bra. Jag har ju stållampan i hallen och den är svart. Och den var rätt grå nu, ska jag ju påstå. Jämte till all damm. Och jag har ju köpt den här Swiffer-grejsmajsen till dammvippa. Jag kan inte uttala det namnet. Jag har jättebra, tycker jag faktiskt. Men de kunde ha gjort lättare namn på den.
Så jag dammsög relativt noga under den här byrån jag har i hallen. Men jag gjorde inte det in mot stora rummet. Så det fick jag ju se nu när jag skulle svabba. Men i alla fall, jag är klar. Jag ska bara lägga tillbaka grejerna. Jag kan inviga min matta som jag ska ha framför dörren. I och med att dörren går utåt när jag ska ut. Och den går liksom inte mot mig. Som jag gjorde i Arlöv. Den gick ju inåt den jävla dörren in mot lägenheten. Alltså seriöst. Nej, så jag ska ha en matta under hattahyllan och en matta vid dörren. För jag använder inte den här skohyllan. Så att jag får ha en matta till min dramat. För att det är bra att kunna ställa dramaten där. För då samlas gruset i mattan istället. Och så får jag slå den i golvet så som jag gjorde nu. Jämt till situationen och det var rätt. Jag vet inte när jag la mattan där om jag ska vara riktigt ärlig. Men det var. Och jag har ju haft mina skor där också. Men jag har mina skor precis när jag kommer in. Det är liksom jag kommer in, sen har jag toaletten och sen har jag hattahyllan och sen är det köket. Det är inte mycket, men jag tar av mig skorna direkt när jag kommer in. Jag sätter inte dem på skohyllan under hattahyllan, jag gör det inte. Nej, men det är lunch, jag är törstig, vattenflaskorna, en är i storarmet vet jag, men den andra vet jag faktiskt inte vad den är. Så jag får fylla en annan vattenflaska här, en sån från saften helt enkelt. Jag måste dricka i alla fall. Och jag ska ta mig en sån här vattenersättning nu också. Den är faktiskt riktigt god, fast det är en konstig, det är konstig kontrast. Den är god päronsmak, men sen blir den väldigt salt. I smaken. Men det är det jag behöver. Lunch. Så. Jag har hittat vattenflaskorna nu. Där är den svifa-grejen. Jag vill ha den där typ så. Den hängde jättebra där. Nu ska vi se vad är det jag vill ha här nu. Jag har det jag ska ha här inifrån och telefonen. Vattenflaska har jag i sovrummet. För att det var tänkt att jag skulle göra någonting annat. Vi kan ställa tillbaka den här med tvätten där. Oh, jag måste bjuka tvättstid. Så. Vattenflaska där. Jag skulle egentligen bara byta tröja. Den är rätt äcklig. Jag vill inte duscha riktigt än. För då vill jag bara lägga mig ner. Jag vill inte beredd på att lägga mig ner heller. Jag vet inte om jag vill ta någon napp idag. Jag känner inte riktigt för det. Jag får lyssna till min kropp om den. Jag känner att jag behöver lägga mig ner så. För att göra det. Den måste faktiskt vara framme. Nu ska vi se, vad har vi här för något då? Vad har vi här för något intressant? I klädväg, tröjor. Kör sån här sen. Nej. So boring. Den kan jag ha utan BH i den. Det kan jag nog. Tar vi. Oj sen. Då tar vi och byter till den där. Och hänger den där på tak också. Oj sen, den kan stänga. Jag har inte sagt till om mina garderober nu. Oh my God. Jag ska bara byta om. Jag får vänta lite med att byta om. För jag sättas igen. Så tar man med tröjan in i stora rummet. Jag känner mig så nöjd. Alltså faktiskt. Och det är så skönt att jag liksom. Om jag hade fortsatt här inne. Och inte kommit. Alltså blivit färdig här inne. Jag hade gråtit sönder. Så det. Det är ju lite så att. Ta ett rum i taget typ. Om man nu kan kalla en halvfog ett rum. Men skitsamma. Nu är det. Jag tänkte ta. Gud vad mörkt det blev. Jag måste tända.
Jag ska ändå ladda min telefon. Jag har tagit fram middag. Jag åt en sån chokladpudding. Och ett äpple. Så. Det är inte världens bästa lunch, men jag kände liksom att jag vill bara äta liksom random stuff. Där, nej. Det är ojämnt random kom där. Lägger vi den där. Så jag inte sätter mig på tröjan och så blir den äcklig på grund av det. Kasa på golvet. Ja, men gud vad grejer i vägen. Kan jag sätta mig nu? Nej, det kan jag inte alls. Jag måste sätta på strömmen till. Båda, är det förladdad? Nej. Till fläkten och tvn. Tänkte sätta mig och titta på film. Oh my god. Alltså det får lov och för min skull. I och med att jag bara är hemma. Oj. 20%. Jag måste ladda telefonen som sagt. Oh my god. Nu börjar mitt huvud svika mig. Jag har synkat klockan. Men jag kollade inte om natten för jag blev ju som sagt väldigt påverkad av det. Och jag ville bara ligga kvar i sängen innan. Alltså jag ville bara ligga kvar i sängen. Och jag kände liksom bara, nej, jag har lite att göra och jag måste göra det. Och det var så skönt, fast jag steg upp som jag gjorde så sent. Alltså det blev ju nästan 9:30. Och duscha och alltså liksom så. Och bara åt. Och sen satt jag. Alltså 40 minuter, för jag tittade på 2 avsnitt på 20 i genomsnitt. Och att jag kommer igång så sent att fixa i hallen och ändå vidja innan jag börjar fixa i hallen. Det drar jag så. Alltså jag är lite så här med andra youtubare. Nu kan jag ju prata i det oändliga, jag har ingen tid att passa liksom. Men liksom, jag är på språng, jag är nästan lite försenad. Och ändå så tar de upp kameran. Och jag hade inte kunnat gjort det. Jag hade inte kunnat göra det. Jag kan göra det när jag är på väg. Så som jag har gjort liksom med hissen. Och när jag har gått ner till bussen och sådana. Men då är jag på väg. Men jag har gjort någon gång liksom att. När jag bodde kvar i Arlöv, att min mamma är på väg. Jag har gjort mig i ordning, bara väntar jag in och sen ska jag bara gå ner och bla bla bla. Alltså, men inte när jag liksom är för senare, för jag har ju ändå en buss att passa. Och de som jag tittar på har antingen körkort och bil. Eller så har de tagit en taxi eller en Uber. Alltså de kan ju. Bilen väntar ju. Den kan ju inte köra ifrån själv. Och taxi eller Uber. Ja, det är 2 olika företag, eller hur? De kan ju vänta till en viss del. Sen där de ju köra ifrån om det är så att man drar ut alldeles för mycket på tiden. Men det gör inte buss eller tåg. Så det är liksom. Men jag känner lite så här att det händer inte jättemycket mer nu. Och jag tror att det kan bli lite kortare videos i och med att det händer inte jättemycket. Jag vill bara uppdatera mitt liv och om det blir små sekvenser så blir det det. Jag är tyvärr ledsen, jag kan inte komma med mer. Och jag själv älskar ju långa videos när det är liksom 25-30 minuter. Men jag kan visst det babbla så länge, men är det intressant att lyssna på? Jag tror inte det, och det är inte så jättekul att redigera själv heller när man bara liksom då vissa dagar bara behöver prata av sig, men då redigerar jag. Så jag blir så arg på mig själv. Vad är det jag pratar om? Vad är det? Ja, nej. Så vad klockan var? Det gjorde jag nog inte. Nu är det i alla fall snart 5:01. Så jag är nöjd.
Jag är supernöjd. Jag hade kunnat duscha och lägga mig ner. Jag skiter fullständigt i tiden. Om jag behöver vila så behöver jag vila. Men då tar jag det kanske efter maten istället. Och liksom så. Tar duschen vid 2 eller någonting. Och så bara halvligger jag här och slumrar lite. Det kan också vara skönt. För jag väntar lite på hon konsultkvinnan. Att hon ska höra av sig. För jag tyckte att vi sa det, att vi hör av varandra närmare. Och jag ska kolla bussen också jämte till tiden. Jag ska ju vara nere i stan 8. Jag ska vara hos henne runt 8. Och jag sa det är svårt för mig att vara här exakt 8 på grund av buss. Så antingen blir det ett par minuter i eller ett par minuter över. Jag kan inte vara exakt. Det finns inte för bussarna. Alltså, ja. Då är jag ju hellre ett par minuter i. Om jag får bestämma det. Men jag ska väl upp 5:30. 5:15, 5:30. Yes, yes. Nej, men jag avslutar. Vi ses imorgon med en ny uppdatering så får vi se vad jag gör då. Men jag tror att jag är rätt inne på att fixa och dona i lägenheten. Som sagt, här blir det väldigt lätt dammigt. Och jag vill bara få bort så mycket damm som möjligt. Så fort det dammar, alltså jag kommer nog behöva städa var varannan dag. Så länge jag blir kvar här. Jag kommer, i och med att jag ändå har min liggande astma också. Jag slarvar så mycket i Burlöv med städningen. Och sen har jag ju mitt psykiska. Jag har mitt handikapp som ju fuckar upp det också. Och liksom så här. Men jag ser det på ett annat sätt här i den här lägenheten. Jag gör faktiskt det. Det är jättekonstigt. Men sen är detta ett annat liv också. Jag har ändå lämnat så mycket bakom mig jämt till min situation. Och man kan må bättre av att lämna saker och ting också. Faktiskt. Och det är inte som jag liksom smiter ifrån problem. Absolut inte. Det har varit problem som har blivit uppklarade. Men har varit ett problem liggande i mig som person, som jag har släppt det, men jag blir påmind om det hela tiden. För att jag ska kunna släppa det mer så måste jag lämna. Jag skulle inte förklara någonting. Jag ska redigera denna. Jag ska se om jag kan lägga ut den så att ni får ut den imorgon 8:00. Så ses vi imorgon igen med en ny uppdatering.